kris bland masthuggarbröderna. Ska vi låta hela vårt livsverk förvandlas till en liten knyppenförening? Kan du sjunga för oss? Så länge jag lever. Jag vill spela plom. Nej, jag har ingen plom. Rena rama Rolf och småpratarna. Annanda påsk i TV4. På onsdag är det Lasse Anrell och Bengt Palmers tur. Ja, lite översvämning i Palmers kök. Ja, köksassistenter med annorlunda idéer. När man gör så här. Och lite så. Äckligt. Det ligger alltså lite sånt. Programmet heter Kockduellen. Onsdag klockan 9.